God morgon bloggläsare. Hur mår ni idag? Jag har duschat och tvättat håret och jag är jättetrött. Jag försöker tvinga mig själv och hålla mig vaken så länge som möjligt. Men ni ser ju själv, jag ser jättehemskt ut just nu. Jo, jag tänkte att jag ska göra en sån här follow me around. Så att jag tänkte att jag inleder på ett konstigt sätt. Men jag tänkte börja med att tala om att klockan är nu 3 på morgonen. Och jag ska åka om 2,5 timme in till centralen. Och där så ska jag vänta på Sissi i en sån här lounge där, eftersom vi åker första klass, för att de biljetterna var billigare än andra klass. Så ja, vi åker lite tidigare än vad vi åker ut håran här in. Vi åker lite tidigare än om man skulle kunna tro att vi behöver, av den enkla anledningen att det har varit jättemycket problem i trafiken med ombyggnationer och tåg och allting för, ja, för bådas håll. Så att då känns det tryggare att åka långt i förväg och sitta där och vänta. Sen vet vi att vi får frukost på tåget. Så. Men jag tänkte att jag börjar med den här follow me around med och bara säga god morgon, jag ska bara ta 1,5 timmes tupplur. Jag ställer klockan var ringning. Men jag känner att jag måste få ursäkta. Jag måste få sova en liten stund i alla fall, för annars kommer jag inte orka. Men jag är jättepeppad på att åka, även om det ska bli lite jobbigt att åka ifrån kissekatterna. Men det är bara 3 dagar så. Men ja, jag ska ta mig en liten tupplur innan jag ska ge mig sov. Så ses vi sen när jag ska åka iväg. Åh, allihopa. Så där, nu har jag sovit några timmar. Eller 2 timmar. Bara har fått en liten tupplur. Det var väldigt skönt. Jag behövde det. Jag är fortfarande väldigt nyvaken och trött. Men nu ska jag åka i alla fall. Nu, ja. Min taxi kommer nu när som helst. Så, jag ska se hur det här går då. Ja, nej, som sagt, nu är jag på väg till centralen och ska möta Sissi. Så, det känns bra. Gör det. Hur skönt att komma iväg och säga hej då till katten ordentligt och sådär. Så nu känns det bara skönt att åka iväg på lite minisemester. Som sagt. Så. Ja, jag vet inte det. Det är fint väder. Den här har blivit ännu värre. Det är fruktansvärt att jag försöker bli av med den här. Men det var värre. Ja, jag ber om ursäkt, ni får stå ut med att det här ser ut som det gör, tyvärr. Jag hade inte tid att täcka över det, så. Men hur som haver så, nu kommer taxin alldeles strax och väl i taxin så tänker jag faktiskt fortsätta lyssna på Therese Lindgrens ljudbok som jag har börjat lyssna på. Den här som heter Ibland mår jag inte så bra, den är faktiskt väldigt, väldigt bra den boken och jag tycker att alla borde få. Alltså äran ska jag nästan säga och läsa den. Men ja, som sagt, nu har jag min väska packad här. Och är färdig så bara har ställt ner den vid bagageutrymme på tåget. Satt mig ner och sen att vi har, som sagt, som jag har upprepat flera gånger nu av misstag. Att vi åker första klass eftersom de biljetterna var mycket billigare när det var så tätt in på resdatum. Så har vi ju tillgång till kaffe hela tiden, så att det är bara sätta ner den här, ta massa kaffe, sitta och läsa eller lyssna
eller vad man nu vill göra, så ska det bli jätteskönt att sätta sig på tåg och bara på väg. Gud vad trött jag ser ut. Men. I alla fall, så vi hörs om en stund. Tack så mycket. Så, tack, ha det bra. Så där, nu var jag framme vid tågstationen och det här var inte det lättaste. Nu ska vi se här. Ja, så kan man också göra. Det var ju inte direkt plättlätt att använda den hand som inte fungerar riktigt. Så är det sån här stor jävla kant här. Men som sagt, nu är jag framme på tågstationen och allting börjar visst att öppna lite nu också. Så ska vi snart in på Pressbyrån. Ja, jag var i 7-Eleven förstås, men ja, nej, jag föredrar Pressbyrån faktiskt. Som sagt, det som händer nu då, det är att först och främst kanske ska dra upp jackan för den då jag får tappar. Först och främst så nu ska jag möta Sissi. Hon kommer om cirka en halvtimme, 40 minuter. Det är lite längre för henne att åka. Så jag ska möta henne här då och i loungen som, ja, det är så sjukt att vi får till och med en lounge att sitta och vänta i tillsammans med en massa annat folk. Så att det känns som man lever som Paris Hilton ungefär. Jag kommer göra en helt vanlig medelsvensk som lever som Paris Hilton. Så att och få hållit vad jag tittar, för jag går och filmar så. Men som sagt, folk får vänja sig vid att det är vloggare i Stockholm. Sen så jag ska hämta tågbiljetterna innan faktiskt. Innan hon dyker upp. Jag tror det blir bäst så. Jösses vad det var lugnt och stilla här i Stockholm nu då. Den här tiden på dagen. Kanske inte så himla märkligt, men i alla fall så. Och sen kommer våra tåg 7:50. Men vi föredrog ju att vara tidigare. Man vet aldrig vad som händer om man kan behöva, om det blir problem med tåget, man kan behöva checka in en ny biljett eller vad som helst. Så det har hänt förr. Så att ja, det är lika bra att vara så tidigt som möjligt. Vi känner alltid ungefär en timme innan i alla fall bör man ju vara på plats. Och så man inne förbereda sig lite och sådär. Så nu ska jag gå in och hämta tågbiljetter. Särskilt snabbt. Nu har jag mött upp Sissi. Hon var lite försenad, men det gick bra ändå. Och nu sitter vi på tåget här och åker om 5 minuter. Och det är första klassen, så att de här svarta sätena är skitbreda. Så det var ju verkligen så här lyx. Så vi har varit lite stressade nu på slutet också. Nu ser jag helt röd i ansiktet och så känner jag av allergin också. Så. Ja, nu sitter vi på tåget i alla fall. Vi ska snart bege oss. Och se sen. Då har vi då fått vår frukostmeny här. Så här har jag fått kaffe. Lite bröd. Och här är någon, jag vet inte var det där är. Kalmust och här alltså smörgås på vägg. Yoghurt och müsli och grejer. Ser så himla härligt ut. Så nu ska vi äta frukost och varma ner och vila oss lite. Vi är halvvägs då. Vi äter frukost och vi är lite mer än halvvägs till Skövde där vi ska av. Vi sitter och stör oss på att vi båda har fått finnar. Jag har fått en jättestor här och Titti har fått där. Så vi sitter och stör oss och far tycker det ser jättehemskt ut. Men, och jag försöker få igång internet på tåget, det funkar inte. Så
nu ger jag upp. Ja, det är liksom bara att hålla ut så man får sitta och skratta istället. Och håret har typ inte torkat helt än heller, fast jag tvättade för jättemånga timmar sedan. Det känns skönt att vara på väg i alla fall så. Men ja, jag har det riktigt bra. Jag sitter liksom på ett jättebrett säte och har det allmänt bra. Så vi ses nu när vi är framme i Skövde. Precis här kör. Ja. Hallå, nu är vi framme i Skövde. Nu har vi så det heter Greta, så hon kör. Hej Greta. Hej. Ja. Må följa schemat mitt så. Ja, vi pratar norska. Så. Men i alla fall, nu är vi framme efter 2 timmars tågresa. Så nu ska vi bara fixa lite grejer på stan. Och sådär då, äta lunch ut och så innan vi drar hem till Grete. Så det blir korslig som man säger på norsk. Tummen upp. Ja. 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 Men du verkar icke sån. Hallå. Nu är vi i Mariestad. Vi har varit och käkat och här är där Grete. Vart tog du vänder? Hallå, där är Grete. Och hon är akkurat garn som vi säger på norsk. Ja, och nu så ska de köpa alkohol. Oja, helt klart. Ja. Hej. Du, lite längre ner. Kör, hej! Jag kan inte till att filma. Alltså, vi har så jävla roligt. Alltså, vi går och skrattar som idioter. Alltså, det är inte så. För en gång för här så kommer en ny bild. Ja, nej. De här damerna, de ska ha vin och cider och grejer, vet du. Så att de ska handla lite grann nu och sen så ska vi åka och köpa grillmat inför ikväll. Så det blir det blir partaj ikväll på sätt och vis. Ja. Hallå. Ja. Ja, jag såg att det var några av er som hade önskat vi skulle filma mötet, men det glömde vi bort för vi var så himla trötta. Så, ja. Då ska vi se då. Ja, vi ska vara någonstans. Men nu ska vi handla lite och sen så ses vi sen. Ha det! Så där, vi är klara på systemet. Och de har ju handlat som sagt. Så jag hittade faktiskt ett alkoholfritt alternativ. Vad sa du nu? Grete, ja. Vad såg du nu? Jaha. Okej. Jag känner inte, men ja. Känner ingenting. Nej, men i alla fall. Så vi har som sagt gjort det klart att vi ska nu. Förutom en sak till, vi har ett stopp till. Och det är ju då Willis. Som bara handlar mat och sen ska jag hem och bara slöa. Men jag hittar ett alkoholfritt alternativ som sagt. Jag dricker ju inte. Så, inte längre som sagt. Det var väldigt länge sedan jag drack alkohol. Det är 3-4 år sedan. Så att, ja. Det blev alkoholfritt mousserat jordgubbsvin. För min del. Nu ska jag försöka ta mig in i den här bilen då med handen också. Och det är så jobbigt med halsbandet för det är i vägen hela tiden. Nu ska vi se. Oj! Vad bra man är på att filma. Ja, men det är synd att vi inte såg kommentarerna innan vi faktiskt träffades. För att filma det första mötet, det hade ju varit kul. Men det hade varit kämpegöj. Ja, gud ja. Men vi tänkte inte så långt. Vi var väl nervösa. Vad säger du? Slitna, ja. Och lite pirrigt. Akkurat. Jag är. Ja, vi pendlar lite mellan norska och svenska. Så här, för jag behöver träna upp min norska igen.
Så är det. Så att jag låter inte som en tvättäkta norske, eller ett tvättäkta norske. Jag låter inte som en tvättäkta norsk. Vad är det med mig som inte kan prata idag? Jag har ju så pratat flytande. Men nu, jag blev så himla rostig. Jag märkte att jag blev osäker. Så att det blir som att jag stakar mig. Så att nu försöker vi att hålla oss till att snacka norsk då. Eller vad säger du? Jajamän. Uffa då, vad varmt. Jag var ju lite svensk. Ja. Akkurat då. Akkurat sån. Ja. Ja, vi bara fånar oss nu. Men det ska man göra. Ända vad det blir när vi får lite sidor och sånt innanbords. Vill jag ens till att tänka på vad som kommer ske bara en stund efter då? De sitter och pratar om här när de får i sig lite cider och sånt där. Och jag tänker så, herregud, om de är så här nu. Då blir det välkommen hem till Galehemmen. Ja, gud. Vad sa? Galehemmen? Ja. Är det Garnhemmen? Ja, det är Garnhemmen. Ja. Det är alltså dårhus. Ja. Betyder det. Varsågod. Ja. Nej, men som sagt, så nu sista stoppet då? På hamnen. Ja, vi ska käka, ja, vi skulle käka glass först var det, ja. Ja. Ja, precis. Nej, men som sagt, vi ska käka en glass först, sen blir det Willis. Och då ska vi bara hem och slappa efter det, så att ja. Jag ska stänga av här nu tillfälligt, men jag tänkte jag ska visa hamnen sen då, för det ska tydligen vara väldigt fint. Ja. Nu har vi kommit fram hit till hamnen. Och det är så himla, himla fint. Ni måste bara se. Det ser då ut så här. Syns det något? Ja, det är bara väck. Ja, nej, det ser ut så här. Det är så fruktansvärt fint. Välkommen till Mariestad. Ja. Ja. Och nu sitter vi på en bänk som har... Gud vad svårt det är. Ja. Varmt, ja. Ja. Nej, det är sämst på filmen nu. Men i alla fall så sitter vi här på en så kallad krack. Jajamän. Och det betyder då bänk på norska. Och Sissi har gått iväg för att ringa ett samtal. Här sitter vi. Njuter av livet. Där borta ligger en glasskiosk så vi ska gå och spisa is. Ja. Ja. Men jag kommer inte se det på min. Ja. Precis. Lite hysch-hysch här. Ja. Gud, jag får solen i ögonen. Ja, jag får sol på det. Akkurat. Är det bra då? Det ska grädlas med smak av vit. Var det bra så? Ja, det var bra så, tack. 37, tack. Ja, här är då min underbara skapelse. Jag som är som glassgalning. Det är melon, kokos och blåbär. Ja. Så nu ska man hitta en plats också. Ja, där borta hur den kråka går. Ja. Sa du? Ja. Hallå, hallå. Nu har vi suttit här i flera timmar och bara skrattat ihjäl oss. Folk är inte vana vid vloggare här tror jag, men... Nu sitter jag här, jag har bytt om för det är 30 grader varmt här, jag skojar inte. Det är en otrolig skillnad mot Stockholm. Jag har varit så upptagen med att ha roligt så jag har glömt bort att blogga idag. Så att det här blir det ni får se. Och så fått massa positiva kommentarer såg jag också. Tack, jag är jätteglad. Jag hade lite problem att komma in på bloggen nu också på appen av någon anledning. Jag gick manuellt via Safari så gick det utan problem. Så jag fattar ingenting. Vad är det, Cookie? Nå igen. Gå och lägg dig. Ja, det är hunden som vill... Hon vill liksom hoppa upp i knät på Salopo. Hon bara byter knä hela tiden. En liten chihuahua. Och nu så... Sissi vill tyvärr inte synas i bild. Och det får respektera för att det är hennes privatliv. Och inte någon ska känna igen henne. Någon som inte vill väl, så att säga. Så där så kommer jag inte visa henne i bild. Förrän hon säger själv att det är okej. Okay. Men däremot så har jag ju... Ja, just det, film med sånt. Där är du! Här är Grete. Och du dricker Baileys. Nej,
Jo. Ja. Ja, we're weird like that. Ja. Som sagt, så att ja, nej, jag köpte faktiskt en sån här maxiklänning idag som det stod att det skulle kosta 499 kronor stod det. Och sen jag skulle betala, ja, 131 då. Jaha, okej. Okay. Ja, tack. Så det var ju, nu blir det påfyllning här. Mm. Fan, man är super. Fiskar jag super nu igen. Ja. Hej. Ja, hej. Ja, och jag har verkligen fått öva på att prata norska nu igen. Det var ju så himla länge sedan, så jag märker hur mycket jag har tappat. Från att kunna prata helt flytande till att faktiskt ha tappat det. Det är en sak med mig att jag lär mig språk så här fort. Men använder jag inte på jättelänge så glömmer jag lika fort också. Vad det beror på, det vet jag inte. Ja. Så att då är det ju bra att ha Grete som tillrättavisar mig. Ja. Ja, min norska lärare. Ja, det blir väldigt mycket grammatiska fel och sånt där. Märker jag. Så att, och vissa ord som man har tappat. Så att hon hjälper mig väldigt, väldigt väl. Och nu så håller vi på att se om det syns här någonting. Jag vet inte om ni ser, men... Vi håller i alla fall på och ska grilla nu. Oj, där halsbandet hänger ju helt galet fel. Så vi ska grilla fläskfilé och förhoppningsvis blir jag inte sjuk av den här. Och så blir det pommes. Och så blir det rödvinsås. Och så blir det sallad. Där har jag glömt vad det är på norsk. Sallad. Sallad, säger sallat. Sallad. Sallad, ja. Ja, ni ser. Salut. Salut. Ja, när vi har skitkul här. Och vi bor liksom mitt ute på landet. Så när vi har käkat och skrattat klart lite grann. Vi ska ha lite fest där. Jag kommer filma lite till sen. När vi har lite partaj. Och jaha. Okej. Okay. Och sen så kommer jag att klippa ihop den här videobloggen och lägga upp den. Och sen kommer jag ge er som en liten rundtur här imorgon. Visst är okej okay med dig? Det är en liten... Så här, rundtur som ja. Du gav till oss. Ja. Ja. Så att... Ta det efter duschen då. Efter duschen, ja. Men nu är det ju så himla, himla varmt så... Jag tror inte jag tränger till duschen nu. Dorsche, duscha. Dorsche. Ska du duscha? Men ska du duscha? Du ska få en vask. Ja. Ja. Ja, nej, vi är koko. Vi... är jättebarnsliga, har jättebarnslig humor, men vi har skitroligt. Ja, så, får inte märka igen, du gör det själv. Nej. Precis, har du några sista ord? Sista ord? Tänkte säga sista ord. Vill du säga något till mina bloggläsare? De snälla bloggläsarna. Hej allesammen! Här sitter det en typisk norrman, vet du. Jeg får bare hilse og si at det er veldig koselig å se alle de der gode kommentarene. Som har kommet nå. Ja, kjempetakk. Ja. Og tusen takk. Ja. Takk og hei. Det har det. Ja, det var litt hilsning fra Grete. Og jeg återkommer sen når vi er litt mer tipsy. Og jeg kommer å bade det på alkoholfritt. Jajamän. Jajamän. Inga alkohol här, inte? Nej. Nej. Men vi ses om ett tag. Ha det så bra så länge. Ha det så bra så länge, säger jag. Ja, jag är allmänt glad och på topp och livet är toppen. Så vi hörs om ett tag. Hej. Ja, nu har vi väldigt, väldigt sent börjat att äta eller spisa. Här sitter Grete. Ja, och det är en fläsk ytterfilé. Fläskytterfilé, ja du lär det. Ja, nej. Åh, jag är så mätt. Ja. Ja. Ja, så här sitter Grete och lever livet. Det är jättetrevligt här och är vi Sissi och en massa bara skuggor i ditt ansikte så att du syns inte. Så. Säg hej. Tjena, hej. Jag var Sissi. Hej, hej! Fy fan vad rädd jag blev. Hon tror att det kommer någon. Nej, Cookie. Ja, det är det där var. Cookie, var är Cookie? Där. Där är Cookie. Cookie! Ja, nej men så vi sitter här och har det mysigt. Helt enkelt.
snuskerier här. Pomfrinsnuskeri. Ja, jag har inte druckit. Jag sitter då och skrattar åt dem här. Men de här två sitter och tokskrattar. Skål, Cici. Nu tog vi den. Tack. Sitter ni och super ni igen? Mm. Det är gött. Det här är min sup då. Ja. Ja, nej men som sagt, det var gott, men jag är så himla, himla mätt. Mm. Gud, fin bakgrund det var nu. Nej, vad gör du? Är det gott, Cici? Alltså, de här två, de är inte kloka någonstans. Nej. Aj, jag måste få med en bägge två. På något sätt här. Ja, det var det då. Världens sämsta videoblogg, gud jag filmar dåligt. Här har vi de två. Ja, de är superfulla på Baileys och cider. Ja, då är hon på hugget. Skål! Är jag små fyllon? Ja. Du bara, ja men man mår supe. Imorgon, vet du vad, imorgon? Gud, jag är trött. Har vi Alvedon? Ja. Ja, vi. Jaja, smaklig måltid, för ni har inte ätit klart än. Nej. Jag var klar först. Ja, jätteroligt. Det där gick ju om min stolka också, eller inte. Ja, de bara narrar mig här. Ja, ja. Njut av maten. Och håller på. Ja, då ska jag filma er lite mer sen när ni super till. När vi ligger under bordet, ja. Ja, du ska också ligga under bordet sen. Jajamän. Jag ska dra och med mig under här, jag vet inte. Inte på alla fyra då, men... Ah, ja. Hej så länge.